God morgon internet! Idag tänkte jag att en sak idag skulle handla om Duck Duck Go. Världens konstigaste namn. Och har du aldrig hört talas om det, så är det ingen fara. Jag ska berätta vad det handlar om. Men du har förmodligen hört talas om filterbubblan. Ni vet den här otroligt omskrivna effekten som bland annat handlar om att min Google-sökning inte ser ut som din Google-sökning. Vi ska se hur vi kan lösa det. För min poäng med filterbubblan är egentligen två saker. Det ena är att jag tycker att den är överdriven. Att vi faktiskt på många sätt har en mindre filterbubbla idag än vad vi hade tidigare. När vi hade en tidning, en tv-kanal, en korvkiosk och samlas runt. Eh, idag har vi ju faktiskt hela internet i våra händer och the world is our oyster och allt det där. Det är det ena. Den andra frustrationen med filterbubblan är att det pratas väldigt mycket om hur farlig den potentiellt är. Men nästan ingenting om vad vi kan göra åt den. Och en tydlig sak vi kan göra för att expandera vår värld och, och, och faktiskt få samma sökresultat allihopa, det är att vi använder en tjänst som heter DuckDuckGo. Det är en applikation som du kan tanka hem i din mobiltelefon. Eller så är det en webbtjänst som du går till. Precis som att du skriver Google i ditt sökfönster eller, att du eller i din adressrad. Eller att du, att du klickar på en Google-symbol någonstans. Så kan du alltså skriva duckduckgo.com i din webbläsare istället. Och Då kommer du till den här, den här webbläsaren som är väldigt, väldigt mån om ditt privatliv och din privacy. Så länge du använder den, den webbläsaren och gör dina sökningar så kommer du inte att trackas. Du kommer inte vara utsatt för några annonser. Man sparar inte din sökhistorik och man gör ingen anpassning av sökresultatet. Utan alla ser i princip samma sökresultat där. Man kan styra lite grann om man vill ha en, en strikt sökning eller om man vill tillåta eh, pornografiskt material att dyka upp och sådär. Man kan styra om man vill begränsa sin sökning utifrån geografisk position och sådär. Så att man kan, liksom, man kan massera sin sökning lite grann. Men grunden är alltså att den tar ingen som helst hänsyn till vad, vad du har sökt på tidigare eller andra preferenser som du har visat. Och den visar inga annonser och sådär heller utan den är donations finansierad. DuckDuckGo är jäkligt cool. Och det som är nytt med DuckDuckGo nu det är att man alltså har levererat en, en extension också. Så du kan, du kan installera en DuckDuckGo, ett DuckDuckGo-tillägg i Safari eller i Chrome eller i Firefox, som gör att du inte bara är skyddad i dina sökningar utan att den, den stänger av annonstrackers, den stänger av historiken, den stänger av en massa saker som din, din webbläsare kan kan skicka tillbaka till de sajter du surfar in på och överhuvudtaget låter dig ta, ta bra kontroll över din egen data. Det finns andra webbläsare som, som lovar samma sak. Det finns, det finns hela system som, som låter dig vara skyddad och inkapslad och, och ta hand om dina personliga data. Det finns inställningar i de flesta webbläsare idag som låter dig hantera det här. Men jag vill ändå lyfta fram DuckDuckGo för att jag tycker att de har tagit ett, ett helhetsgrepp på det här samtidigt som de sänker tröskeln och gör det väldigt enkelt att använda. Så dagens uppgift till, till dig och till mig och till oss allihopa här, det är att, att testa nu, gör lite jämförande sökningar. Sätt dig och, och gå till Google och gör en sökning på någonting spännande och intressant Kanske ditt eget namn rent utav. Och sen så går du till duckduckgo.com och så gör du samma sökning där. Och så jämför du de här, få, de här två resultaten du får tillbaka. Och så startar du hjärnan och funderar på, vad betyder de här skillnaderna? Det är väl en bra uppgift. Jag ska passa på att tacka vännerna på Bredband2 som är med och stöttar En sak idag och hjälper oss att göra detta och nå ut till fler. Så tack så hemskt mycket för det. Jag vill också tacka jättemycket till alla er som, som följer podden. Man kan ju, om ni går till Itunes eller Ecast eller var ni nu än hör hemma någonstans och söker på En sak idag så kommer ni hitta att ni kan prenumerera på En sak idag som, som podd också finns överallt. Glöm inte att kommentera, diskutera, vara med här så att vi lär oss tillsammans. Kanske dela med dig av dina erfarenheter från, från DuckDuckGo.